Karin Lindau, du är Jordbruksverkets matsvinnssamordnare. Har du några goda råd till oss nu inför helgerna? Ja, julen är ju verkligen en mathögtid. Och att slänga mat, det är ju verkligen ett svinn och slöseri på både miljön och jordens resurser. Man kan tänka på att planera sin matlagning, att frysa in, laga om maten. Men sen är det också viktigt att ta hand om den mat man har, till exempel i fruktkorgen. Eller att när man väljer mat, att inte vara så utseendefixerad. Till exempel så kan du använda en tomat som börjar bli lite mjuk. Kan du använda i matlagning. Du kanske skalar potatisen. Och är det då lite skorv eller någon liten fläck, så kan du ju skala bort det. Den är ju lika god inuti. En sån här grön apelsin är lika god som en gul eller orange apelsin. Så om du vill ge tre tips inför julen och helgerna, vad är det? Att planera din matlagning, att frysa in och laga om. Och att tänka på att det är insidan som räknas. Men är du ändå lite utseendefixerad, så kan ju en enkel skönhetsoperation göra susen. Så skär bort det bruna och vips så har du din fruktsallad. Tack så mycket. Tack.